Ja, Jonathan heter jag. Thomas och Robert. Vi har byggt en iPhone-app för folk som gillar spontanresor. Den funkar så att man signar in. Man väljer städer som man är intresserad av att åka till. Man väljer lite mer information, ja, fyller i lite data när man, hur ofta man vill få notifikationer, vad man har för mejl och så vidare. Vart ens hemstad är, eller där man vill åka från. Därefter får man förslag på resor som man kan göra, på flygbiljetter. Och man får notifications då och då när det kommer billiga eller bra resor. Ja. Och affärsmodellen är ju ganska uppenbar, för det är affiliate-modell. Och om man vill så kan man få ett riktigt live-demo hos oss sen. För det är tråkigt med PowerPoints, men vi var tvungna att använda den här datorn. Klart. Tack!